Vad var det så? Allt slängs i samma. Jo. Varför finns det ingen återvinning här på skolan? Det är dåligt faktiskt. Det är med jag, katastrof! Kommer ni tjejer, vi börjar nu. Jag tänker inte gå in på lektion förrän den här med jag-katastrofen rättas till. Med koll. Hedda? Jag tänker inte heller komma. Ja. Okej, en liten stund kan ni sitta här. Men sen får ni faktiskt komma in. Fixa återvinning först! Alltså, Nicole är så cool. Hon är typ som Greta Thunberg. Nicole och Hedda, nu är jag trött på det här. Vi har faktiskt mattelektion här inne. Okej, det kanske räcker med protest nu. Vi vägrar! Om ni inte kommer komma in, då måste jag ringa rektorn. Gör det. Alltså, Nicole, vi kanske borde gå tillbaka. Men vad gör du? Sorterar såklart. Vad pågår här då? Det pågår faktiskt en miljökatastrof här på din egna skola. Vad menar du? Det finns ingen återvinning. Allt slängs i samma papperskorg. Varför gick jag med på det här? Rektorn är typ jättearg. Vet du vad? Jag tycker att du har helt rätt. Klart vi ska börja ett miljöarbete på skolan. Du kanske vill vara elevrepresentant för det arbetet? Ja, det vill jag. Då bestämmer vi det. Och så stannar ni upp här. Mm. Det lär sig alltid att producera. Ja, eller hur? Jag tar pappen och du tar fast den. Okej. Okay.